Redan när jag fick höra om uppdraget började jag misstänka att något inte var som det skulle. Efter att jag skaffat mig ledtrådar från brottsplatsen och talat med ett ögonvittne har jag en misstänkt på min lista. Dock har jag ännu inte hittat varken motiv eller anledning till brottet. Varför skulle någon slänga en person i ett träsk och tro att liket inte skulle hittas? Förutom detta tror jag att det mesta i fallet är på väg att nå sitt slut. Det är fortfarande saker jag inte förstått ännu. Om bara ögonvittnet talar sanning ska jag antagligen få reda på vad som hände egentligen. Men... Eftersom ögonvittnet verkade vara ärlig ska jag leta upp den misstänkte som troligtvis kan få mig på rätt väg i fallet och ge mig all den information jag nu saknar. Ett ögonvittne till händelsen har berättat att såg dig slänga ner liket. Har du någonting att berätta? Alltså, ifall du tror att det är jag som har mördat honom så tror du fel. Jag hittade honom när jag var på jakt efter rävar. Han bara låg där mitt ute i skogen. Jag tog honom och släppte honom till ett träsk. Slängde i han där. Ni var alltså inte den som dödade honom? Har ni någon aning om vem som dödade honom och vad orsaken till hans död var? Nej, som jag sa tidigare. Jag bara drog honom till det där närmsta träsket jag hittade och sen slängde jag honom där. Ja. Ja, jag hör av mig om jag upptäcker någonting nytt. Den misstänkte hittade alltså bara liket. Men varför skulle han släpa det till närmsta träsk? Utan